till alla tre. Jajamensan, jajamensan. Jag vet det. Men det är lugnt, det är lugnt. Vi brukar snacka att vi har många poäng att hämta på ESP, brukar vi säga. Men jag undrar hur många poäng du har egentligen. Ja, det är ingen som vet, vet du, men han har fått många sidor. Kom. Ja, precis. Ja, men du ska taxa kontakten då, 43-44. Ja, skjut det, ja tack. Ja, efter 0, Rudolf, Viktor, Bergstedt. Du är 5-9, området är 37, 10-37, över till dig. Ja, det är Kusel och det är 5-9 tillbaka, 73-44. Jajamensan, 73-44. David, Filip, Yngve. Ja, David, Filip, Yngve. Jag fick inte före där. Kan du komma med signalen en gång till? Ja, Sigurd, Martin 5, David, Filip, Yngve. Du är 5-9, kom. Ja, det är alldeles otroligt bra. Vi sitter i området 10-37 då. Du är 5-9 själv. 5-9 själv tillbaka då. Sen 5 David, Filip, Yngve. Över till dig. Ja, tack så mycket. Lycka till, 73-44. Nej, SM6, det är Johan Gustav Petter. Ja, någonting med Petter på slutet. SM6, Johan Gustav Petter. Ja, härligt. SM6, Johan Gustav Petter. Jag måste in och skriva här medan. Och du är 5-9 plus lite till. Det går jättetydligt och starkt där. Vi sitter i området 10-37. Och namnet här är Stefan. Över till dig. Ja, tack ska du ha. Du får 5-7 från Mariestad. 73-44. Ja, det var lite klent där 5-7. Vi fick ett burop här. Ja. Men vi får ta det här. Klicka våra så här då. SM6, Johan Gustav Petter från Östernorr. Äntligen på Sabel. 73-44. Slopat ner mot marken där också. Här var ju nästan bara åkermark. Jättefint, 73-44. Ja, ska vi se. SM6 Cesar Yngve Johan hade jag i alla fall 5-9 i all gröt. 5-9, 56-30 kom. Ja, det är okej, Juno. Du är 5-9 tillbaka. Tack för 5-9. Ska bara hinna skriva också här. 73-44 och sen tror jag det var Urban Tegud också. Var det QSL? Ja, det är QSL Uno. Tack ska du ha. Du får 5-7 i Bromma. 5-7 Uno, kom. Tack för 5-7-5-9 får du ut och mig där, Göran. Så lysande, även som du kanske hörde att antennen ligger och står sist på backen här. 73-44 på dig. Ja, tack ska du ha, Uno. Ja, det är konstigt att det går med radio ibland fast det inte borde gå tekniskt. Men du är stark och det går jättefint. Ha det bra, 7344. Ja, jättefint. 73-44. Då säger QRZ igen nästan 7 upp till K6 mobil. Adam 7 Adam Ivar Yngve. Ja, Walter hörde jag i alla fall. Hej på dig Walter, SM7 Adam Ivar Yngve. Du får 5-9, 5-9, 56, 30, 56, 30 kom. Signaler faktiskt. Ja, 56, 30 kom. Ja, tackar för det, Uno. Hej på dig. Du är bara 5-8 hos Leif Askersson. 56-30 noterat. 73-44. Ja, jättefint. Ja, det är lustigt att vinna höra mig överhuvudtaget med antennen ligger. Jag har det precis utanför på marken vid utbilen här och till matningsskydd och sen 60 och vi börjar med dig Christer, 5-9, 5-9 i 56, 30 kom. Sen går du raka efter det och så 5-7 tillbaka.
Vi hade CDN, Lennart, 59, det är lite skolbrång, 5341. Den tackar vi för. 5-7 tillbaka, kom. För det, tack för det. 7344. Så hade vi från 5 CTA, också 59 i 5341. Ja, tack för det Kenneth. Du får 5-9 tillbaka från uppföljning och 73-44. 7344, så tror jag att Rasmussen 7-6, kan det stämma? Jajamensan, 5-9 kom. Ja, 5-9 tillbaka nu också, 5341. 73-44. 7344, QS1. SM5 Gustav Johan Bertil. SM4 Bertil Niklas Z. SM5 Gustav Johan Bertil, 5-9 i 5341. Ja, hejsan Kenneth. Tack för smutsandet. Du får 5-9 tillbaka, kom. Tackar för. Då har vi gått 7344. 73-44. Hade vi från 4 BNZ och kompisen Oskar Romeo, tror jag. 5-9 har du då i 5341. Ja, jättefint Kenneth. Hej på dig igen och det är roligt att du lyckades och köra därifrån då. Det gick det bra och stå i vägkanten antagligen väl. 5-9 får du också Kenneth. Och det får du från även från OR här får du 5-9 också. Vi hörs senare Kenneth, 73-44. Ja, det går faktiskt ner en liten gärdesväg precis där i plussen så det är inga problem. Och man kan stå upp vid vägen också så det är gott om plats faktiskt. Så, det gick bra. Och fick du höra mig, 73-44. Ja, det låter jättefint Kenneth. Då vet man det ifall man åker dit någon gång. Ha det så bra, hej då. Hej då. Vill du sätta på reportage i 53-41? SM5 David, tack för Sydolf. Då ska vi se, då hade vi kan axeln SM5 DXC, 5-9 i 53-41. Tack för det och du får 5-9 tillbaka ifrån 65-56, 7-3-44.